hur blir det lätt att säga hej till någon? Det är väsentligt i mitt arbete, tycker jag. En öppen form av möjlighet till möte. Och sen är det förstås väldigt mycket som handlar om att lösa problem. Det känns som att design eller arkitektur är ganska tomt om det inte löser någonting. Vi måste tänka nytt. Vi måste testa och våga. Det är så vi kan påverka utvecklingen av vår bransch. Vi vill gärna liksom starta i någonting som vi liksom kan ta avstamp i. Mm. Och som vi gärna kan omforma, lägga till och på något sätt liksom förädla. Men det där liksom ett fritt blankt papper och bara starta. Där har vi lite problem ibland. Men det är också så att problem som uppkommer under vägen är väldigt, väldigt värdefulla. Och ska man inte ducka för. För skapar man inga problem så hittar man inte heller på nya lösningar. Vi gör ju allt från en hållbarhetstanke. Alltså det betyder att ekonomi, ekologi och det sociala måste vara i balans med varandra. Det låter inte så starkt som det är. Det är mycket starkare än det låter. Men vardagen handlar om denna balans. Jag pratar om nästan som att sy ihop ett kvarter för att byggnaden vill inlemmas i stadsbilden. Och det handlar egentligen om att med volymverkan så tar den upp linjer från omgivande byggnader och i skala menar vi att det är liksom i ungefär samma volymstorlek. Plocka upp någonting befintligt och bygga vidare på det, kanske nästan helt sömlöst. Och sen lägga till någonting som har en tydlig ny karaktär. Just för att skapa en balans mellan det befintliga och det nya som är mer förmånlig för platsen eller för upplevelsen. Jag ser mina byggnader som stora skulpturer som man kan bebo. Och ibland är det så att jag sysslar med liksom mindre byggnader, skulpturer och byggnader som inte går att bebo. Men det är ju fortfarande det är storlek och skala och kontext som gör liksom innehållet. Det är inte huruvida det är arkitektur eller konst. Och i Danmark pratar man ju mycket om alltså byggnadskonst. Det är inte för inte som det ordet existerar. Det finns ju inte i Sverige. Att vi har kommit så långt bort ifrån arkitekturen som någonting som vill uttrycka någonting. Det vi jobbar med här på kontoret kallar vi för arkitektinitiativ. Och det innebär att vi som arkitekter kan bli mer samhällsbyggare än vad vi är idag. Idag är vi oftast konsulter där vi säljer timmar. Men som egen regiarkitekt så kan man jobba mycket mer forskningsbaserat, mycket mer okonventionellt och testa yrkets gränser och ramar. Vi som arkitekter själv måste kunna ta ett större initiativ för att kunna utveckla branschen och arkitektkåren.
upplevelsen av luft och rymd och vidder och utblickar. Mm. Att kunna erbjuda det där det är möjligt. Vi jobbar ju med det offentliga rummet och den här grundtanken att det vi gör måste vara bra för alla. Det ska lösa en massa funktionella aspekter, men det ska också vara bra för alla. Det är ju samhällets absolut mest effektiva sätt att se till att alla möts. Just möta någon som man inte hade träffat innan vid busshållplatsen eller den lilla bänken i den lilla kvartersparken. Alltså de där rummen är ju, det är ju liksom blodomloppet i städerna. Och det är ju det viktiga med det offentliga rummet, att där ska man kunna säga sitt. Att vi möts och kan liksom lyssna på varandras tankar och olikheter och inte förstärka den här liksom splittringen som man kan uppleva finns i samhället idag. Att man drar ifrån varandra, så skulle det offentliga rummet kunna vara ett bra shit, tror vi. Mm. Är det? Min uppgift är att bygga in alla denna möjlighet och att på slutet folk tycker att de har en bättre liv i denna rathus än i denna villan som tar så mycket mer plats och skulle äta så mycket mer av åkermarken till exempel. Och det är också intressant för mig självklart. Alltså jag gör så att bygga in semester i denna bostad, att bygga in mobilitet i denna bostad. Sen en annan tillfredsställelse tycker jag är att faktiskt bygga någonting som är bestående. Det är inte dagsfärsk kunskap som glöms bort imorgon, utan det är liksom någonting som står för framtiden. Som ju i allra högsta grad handlar om hållbarhet. Så om 5 år kan man inte identifiera längre om det här området har stått där 50 år eller 5 år. Så där kan jag bygga in också en tidsmaskin med det. Så då blir det också någon slags, det är en slags konstnärlig bild som jag jobbar med, proportion och tid. Arkitekturen ger ju människan en plats i världen. Får man en plats i världen, då får man ju också, man får ett berättigande som person. Man får en röst. Man får liksom en plats att existera.